Välkommen till Fjärås Gräsklipparmannen. Idag är det onsdag. Jag tänkte, vi har ju lagt ut nu 2 dagar i rad angående trimrar och lite grejer. Så nu kommer jag med en väldigt smaskig grej. Jag vill bara påpeka med att Alex som brukar filma är sjuk. Så Jakob står bakom kameran. Så vi får se hur det går. Jajamensan. Det verkar ju ganska stabilt. Men till de här vanliga robotrimrarna och många andra trimrar. Där har ni ju det här. Känner ni igen de här rullarna? 3-pack. De heter Rack 125. Säljs överallt. Lantmannabutiker. Jula överallt. Kostar 200 spänn. Vilket jag tycker är utlöst betalt. Om man säger så här. Om tråden är slut. Så här. Vi säger den är slut. Så, den är slut. Då slänger ni den. Och så tar ni nästa rulle och så håller ni på så. Det gör, sluta med det omedelbums. Nu lindar ni dem själva. Det är buslätt. Och ni sparar en jävla massa pengar. Jag ska förklara sen. Då köper ni en vanlig tråd. 1,6 mm. Köp en sån här. Sån här. Kostar 29 spänn. Så viker ni den. Så jag tar på mina briller så jag ser också. Viker ni den så. Det kan vem som helst göra. Även du mormor som är kanske 80 år som älskar den här trimmen. Du kan göra detta hur lätt som helst. Då finns det ett hål i där. Så stoppar ni ner tråden i hålet. Så. Och sen står det på baksidan vilket håll det ska viras. Och så virar vi. Vira så här. Kan vira ganska mycket till den är full. Går jättelätt. Går jättesnabbt. Så, nu är den full. När ni har gjort det så sätter ni fast den så bara. Och sen tar ni saxen eller avbitaren eller vad som helst och bara gör så. Den här tråden, nu har jag en fusklapp, jag måste kolla här. Den kostar 18 kronor metern. 18 kronor metern på den. Den här kostar 2 kronor metern om ni lindar själva. 18 kronor metern, 2 kronor metern. En rulle kostar 66 kronor. 66 kronor. Om du gör som jag gjorde nu så kostar en rulle 9 kronor att linda upp. Så spara de här nu och bara så kan det linda upp ny tråd. Släng inte dem. Linda upp. Den är alltså 800% dyrare. 9 gånger dyrare. 9 gånger dyrare är den. Än det här. Så buslätt. Ni vet hur ni byter. Men jag gör det ändå. Lossa där. Lossa tråden. I med den nya tråden. Och det är 1,6. Det är viktigt nu då. 1,6. Taggarna neråt. 1,6 mm. Så. Oj. Och så sätter vi tillbaka locket. Så. Färdigt. Ni kommer spara en jävla massa pengar. Den här kostar 200 spänn. 199 spänn. Du sparar alltså, om du gör det själv så sparar du 172 kronor på den här. Så det är inget snack om det. Sluta och köp de här. Börja linda själv. Tråd 1,6. Köp ni 15, 20, 30 meter för 29 spänn. Ni kan köpa det på Jula, Lantmannabutik. Alla säljer det. 1,6 mm. Och så lindar ni själva. Hur lätt som helst. Buslätt. Sen är det en annan grej också. Det kommer in folk och säger åh det går så mycket tråd och dittan och dattan. Problemet är så här. Med de här trimrarna. Alltså när ni släpper handtaget. När ni kör så här. När ni släpper. Då matar den ut. Hör ni? Så problemet är att när ni kör så får ni köra hela tiden. För varje gång när ni släpper knappen då matar den ut tråd. Så man kan mata ut själv också men det är självmatningstråd. Så oavsett om ni trimmat det här, kör den lite så går ni till nästa ställe så här då. Utan släpp inte knappen. Varje gång ni släpper knappen förlorar ni tråd. Så är det. 200 kronor. Lindar ni själva så är det 9 kronor per rulle. Istället för 66 kronor rullen. 18 kronor metern. Lindar ni själva 2 kronor metern.
Och jag vet att det är jädrigt många som har den här trimmen hemma. Massa olika. Det här rack, den här tråden passar ju massa olika revolvertrimlar. Så från och med nu så lindar ni själva och så sparar ni jädra massa pengar på detta. Jag önskar er en trevlig dag, så kanske vi hörs imorgon. Så ha det så bra. Glöm inte gilla och dela. Och släng ut en kommentar. Ha det bra. Hej!